Ja barn, då kan vi ta fram pennor och börja måla. Fröken! Det är inga bilder i den här boken, jag vill inte läsa den längre. Fröken! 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 Yeah. Vänta, de blå ögon, eller hur? För du vet, så alla damer förr i tiden här är red chicks. Och de är ju färg. Ja. Här är dagens uppgift. Fröken för V. Ja. Ja, 5 plus 3. Tänk om du har 5 pennor här. Så lägger du på 3. Hur många får du då? 8. Ja, bra! Fröken behöver hjälp. Ja, 5 plus 3, men det kan du väl? 9. Nej, 8, men det var nära. Ja barn, då ska vi hoppa grodhopp i först en cirkel. Sen kan du hoppa grodhopp i en fyrkant och så i en trekant. You ain't none but a hound dog. Upp och slåss alltså! Filmen står och skrattar 10 meter framåt! När ni ligger där och kramas, vad håller ni på med? Är det så här vi ska kriga? Är det så här borta? Vad håller du på med? Jag orkar inte mer! Jag orkar inte mer! Allt har en särskild avsikt. Alla har en särskild uppgift. Alla har ett särskilt ansvar. Alla delar hör ihop och bildar en helhet. Hela världen i gemenskap, fred på jorden. Something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said.